Mass for Rama. Du vill inte pussa för henne. Nej, jag vill helst inte ha pussar. Jag tror inte att den behöver bli borstad. Ja. Om Daisy har en grön tunga nu, då kommer jag döda någon. Jag ska försöka äta upp Daisy. Bara, nu slutar du slicka i min näsborre. Och hästen bryr sig inte. Vad tycker jag om det? Inte in i, hon gräver i näsborren. Ja.